Den 13 maj var det dags för Bergums IF att gästa Mossens IP. Virgo tog ledningen genom Patrik Andersson i den 19 minuten. Det vet jag inte. 2-0 kom just innan domaren blåste för alltid genom Jonas Hylén. Han spelar av Jocke Holger. Bergum reducerade i den andra halvleken, men Virgo tog en viktig hemmaseger. Virgo-maskinen rullade på. Topplaget Hisings Backa besegrades på bortaplan med matchens enda mål av Martin Karlsson efter denna fantastiska framspelning av Jocke Ahlgren. Ja då! Fan vad gott, gubbar! Halleluja! Jocke! Patrik Johansson, Alex, hit fort! Underbart, Jocke! Inte avplan, inte avplan! Bra killa. Bra Ols. Mot Älvängen var det dags för Alex Augustsson att lyfta fram bollen till vem då? Och just det, Jocke Ahlgren i den 52 minuten. Bra boll Alex! Säg att du fick med den. Ja, ja. Joakim Roos fastställde slutresultatet till 2-0 i den 83:e minuten.